bring down Mister. Smoke. Mycket smoke sen så borde vi rotera. En uppe korta. Smoke! Throwing fire! Kommer folk långa med? Alla från apartment, typ. En lång, en kort, en som kickar ner. Grenade out! En långa. 12 i HP på short. Går nu upp apartment. Den andra är långa. Han kommer apartment nu, skadad. Sista var långa. Borde han ha tagit. Har han något fel?